Välkomna till Svenska kyrkans scen Se människan och till ett samtal mellan Pia Lindenbaum och Kajsa Wejryd. Kajsa Wejryd, numera friherrinna, pensionär, tidigare lärare och skolledare. Varmt välkomna hit. Och vi välkomnar dem med en applåd. Tack för det, och det ska bli roligt och det ska bli spännande att prata med dig, Pia. Och vi har pratat lite i förväg och vi tycker nog båda att det här ska bli riktigt kul. Ja, det tycker vi. Ja. Pia Lindenbaum, du är både författare och bildkonstnär och kombinerar det i barnböcker av olika slag. Och den här boken, Pudlar och pommes, handlar om tre hundar på flykt. Och vi kan titta på första uppslaget. Då kan ni få en liten bakgrund till den här berättelsen. Det här är landet där de bor. Ullis, Ludde och Katta. Vad härligt de har det. Kolla på potatisen. Och en pool. Och en lilla vovve som är så duktig. Det är kanonbra, nästan jämnt. Och då kan man ju börja fundera på vad det här ska handla om. Är det här en bok som du har kommit på själv, eller är det ett uppdrag ifrån någon? Jaha, den frågan har jag inte fått förut. Nej, men det är aldrig någon som får tala om för mig vad jag ska göra. Det är det inte. Nej, det skulle nog inte bli så bra, tror jag. Nej. Utan det måste komma inifrån mig själv och hjärtat för att bli bra. Så det är ett uppdrag som jag har givit mig själv. Ja, precis. Roligt att höra. Och då kan man ju fundera, hur föds en idé i en bildkonstnärs och författares huvud att göra en sån här bok om svåra frågor? Jag tänker ju inte att det är svåra frågor, så, men den här boken är väldigt speciell för mig. För att tidigare har alla mina böcker, dels har det alltid varit barn i huvudrollerna. Och sen så har det faktiskt varit väldigt så här, terapeutiskt, mina bilderböcker. Det har alltid handlat om mig på ett eller annat sätt. Och sen så är vi i ett sånt läge nu i världen, så det var att omvärlden, det trängde sig på så mycket så att jag kände att jag ville lämna det här att bara tänka på hur jag hade det när jag var liten eller så, och istället skildra någonting annat. Och då passade det också väldigt bra att göra. Jag ville inte längre rita barn. Jag har ju gjort det så mycket, och jag vill göra det. När jag berättar historier om barn så vill jag gärna att jag ska framställa barn. Det behöver inte vara djur och så. Men så tänkte jag, någon gång ska jag få rita djur, för det tycker jag är så himla kul. Så då passade de här två sakerna tillsammans väldigt bra. Den här berättelsen hade jag inte kunnat berätta och rita de här huvudrollsinnehavarna som människor. Det hade inte fungerat. Nej. Det är lite intressant det här att det är djur. Jag provläste den här boken för ett av mina barnbarn. Hur gammalt barnbarn var det? Förlåt? Hur gammalt var det barnbarn? Han går i tvåan, så han var rätt så stor för att läsa den här boken. Och han tyckte det var spännande och roligt. Och så frågade jag hur många människor handlade boken om? Sex, sa han. Jaha. Nej, det var ju inga människor. Men det är ju så jag tänker, att just att det är djur, att det är kanske framförallt att det är hundar. Jag tror att det var viktigt för mig att välja någonting som är lätt att identifiera sig med, som vi har mycket känsla för våra husdjur. Och då tänker jag att empatin väcks väldigt lätt. Vi kan återkomma till hundarna och sen vi kan ta nästa bild. Nej, och som är faktiskt nästa uppslag. För då börjar det dra ihop sig. Men en dag finns det bara
13 potatisar kvar. Och det växer inga nya. Solen skiner så maskarna torkar. Och det kommer bara några droppar vatten när Ullis skruvar på kranen. Och här ser man hur det drar ihop sig. Och där finns också den här poolen som du har med. Som är, kan man säga, en gemensam nämnare i boken. Ja, poolen är viktig där. Här ser man bara som en liten hörna. Men den blir som en symbol på att vattnet tar slut. Och det är något också som är just lätt för ett barn. Jag får ju hitta på saker som är betydelsefulla i ett barns liv. Bristen på en pool är ju... Det är ju jättetråkigt. Man inte kan bada i poolen. Så det blir ju en massa omskrivningar. Jag får hitta på saker som ligger nära ett barn. Även när jag väljer de här symbolerna. Så. Sen under lilla parasollet så finns det också en viktig figur. Och det är Vove. Vove, ja. Berätta om Vove. Ja, men Vove, alltså, ja, det står ju ingenstans egentligen att det här är hundar. Apropå vad ditt barnbarn hade. Det står ingenstans. Men de har ju ett husdjur. Det är inte ett barn, utan de har ett husdjur som heter Vove. Och Vove får en viktig roll i den här boken också. För när de flyr ifrån den här ön som de gör så småningom, så lämnar de först Vove kvar. För ska de ta med henne i båten så skulle de sjunka. Men de vänder tillbaka ganska snabbt och hämtar henne. Och det här att hundarna har en vove med sig är lite lustigt. Ja, det tycker jag själv är roligt. Ja, det är bra. Det här, ja, det får jag skjuta in. Alltså, jag tycker den är en väldigt vacker bok med fina färger. Den är så ljus och glad fast den handlar om så svåra saker. Och sen tycker jag att den är så fin för att den faller ut så fint. Man kan läsa för barnen och så. Det är ingen risk att den faller ihop. Alla kan se vad bilden föreställer. Men så där är det med ett gott... Men alltså, det är ju skillnad på... Det var kul att du tar upp det. Det är skillnad på böcker och böcker. Alltså, det handlar om bindningen. Det handlar om vilket papper man väljer i en bok. Alltså, det är en fantastisk skillnad i känsla att ta i en sån här högkvalitativt själva boken, alltså allting laminatet på framsidan, det här tygryggen som är det, jag blev själv väldigt glad när det får lov att se ut så där. Och det blev jag också. Jag hade manus under sommaren att läsa, men sen när den riktiga boken kom så var det verkligen en mycket glad överraskning att den var så fin. Så kom i den här boken så finns det egentligen tre stora hemska saker som barn får uppleva. Det ena är ju det här att de svälter, det finns inget vatten, de måste ge sig av ifrån sin ö. Nästa är när de ger sig iväg, och då kan vi ta nästa bild som är lite annorlunda. Den avviker det här uppslaget ifrån de andra, för det här är ju nästan som en ett serieuppslag. Och vet du hur det är egentligen? Så skulle jag vilja att den här resan var mycket längre. Det är ju så att man har så få sidor på sig när man ska berätta i en bilderbok. Det är 32 sidor, 15 uppslag som jag har max att använda mig av. Och då måste jag berätta den här historien så pass raskt. Jag hade velat göra den här resan liksom att varje sån här våg skulle haft ett eget uppslag. Så det tog lång tid att resa. Nu blir det istället väldigt snabbt. Liksom så. Det här är ju liksom det mest dramatiska som händer i boken. Och då är det projicerat i fem bilder och lite text. Jag tänker, är det för att försöka bearbeta det här ohyggligt hemska med vågorna och havet och man är så liten och havet är så stort. Att det är just det här som får många bilder på ett stort uppslag. Vad sa du? Att det är just det här. Den här sekvensen. Men det måste ju finnas en flykt.
De måste ju gå igenom en strapats, för det är ju de bilderna som är så fastbrända också i vårt medvetande om alla som omkommer på vattnet. Mm. Så jag måste ju ha med det i den här boken, själva flykten. Även om den stora delen av boken, det handlar om mottagandet, eller hur? Det är inte så mycket flykten som det är mottagandet. Nej, just det. Och på så vis att det handlar om mottagandet så dras vi in i berättelsen på ett annat sätt. Och jag vet ju ingenting om flykten. Egentligen har jag ju inte varit med om någon flykt. Men jag vet om hur det är att vara här, och jag vet någonting om mottagandet. Mm, just det. Och där kan ni se lilla Vove också som far runt i vågorna. Ja, som far runt i vågorna, ja. Mm. Men ni ser också att hon är kvar där på sista bilden, hon klarar sig. Ja, precis. Och det är nog väldigt viktigt både för oss och för barnen och för hela här historien. När du skriver och när du ritar, så är det ju så att du måste ta bort väldigt mycket. Du kan inte göra för detaljerade bilder, och du kan inte göra en för detaljerad text. Men samtidigt så måste du krydda den med bilderna och med texten. Och det är väl kanske det som gör dig till Pia Lindenbaum. Så uppfattar jag det när man har läst sina böcker, att det här... Att det, du väljer en del ord, du väljer en del detaljer som man fnittrar och skrattar åt. Har du liksom en kryddningsdel i ditt jobb? Ja, det är nog inte kryddan, utan det är nog liksom själva huvudingrediensen. Så här. Jag tänker så himla mycket på... Jag tycker att texten är så viktig. Alltså i en sån här... synes enkla böcker, alltså, så är det för mig jätteviktigt hur man använder orden, och att det finns väldigt mycket undertext. Det står ju inte bara, det händer inte bara det som händer här, eller står inte bara, utan det handlar om så mycket mer. Det finns olika nivåer som man kan läsa alla mina böcker i stort sett. Det handlar om att reducera, precis som du säger, så här, jag behöver inte skriva en massa saker i texten som finns i bild, utan man kan säga att en god bilderbokstext är en skönlitterär text, vanlig text, motsats. Man skalar bort, för det kommer att finnas i bild, så man behöver inte tala om hur saker ser ut och så, det kommer att finnas i bild. Och redan när jag skriver texten så har jag en aning om vad bilderna ska innehålla. Ja, just det. Vi kan ta nästa bild. Och där tycker jag vi har lite exempel på bilden. Jag fastnade direkt för den här vattenspridaren, som är precis den som vi har hemma när det behöver vattnas. Mm. Och sen de här flytvästarna som finns med hela tiden. Ja. Som en trygghetsfaktor, tror jag. Tror du? Ja, det tror jag. Jag tror att det är bra för barnen att se att de men hade... Men vet du, för mig är ju det... Alltså det är ju symbolen verkligen för flykten. För det, man behöver bara titta på, se en orange flytväst nu, så tänker man på den flyktingkatastrof som pågår. Mm. Så för mig är det inte trygghet. Nej. För mig är det liksom så... det är en symbol för det hemska. Ja. Fast det, jag förstår det där du säger. För egentligen är det som räddar dem, de som kommer i land. Ja, just det. Ja, jag såg nog de som trygghet som var bra. De hade. Och sen här har de ju lagt av sig sina flytvästar när de kommer. Och så kommer de ju till pudlarnas rike. Och ni ser den här pudeln som står med armarna i kors till höger. Mm. Och det, jag tänkte också på några saker som du skriver om som inte syns alltid. Du talar om smågodis. Både smågodis, ja. Både i början och slutet. Ja. En sån här igenkänningsfaktor som känns bra. Och som de kan på något sätt identifiera sig med barnen. Och så står det så här, när de gav sig iväg. Tandborstarna fick vara kvar. Vi köper nya när vi kommer fram. Mm. Och också trygghetsfaktor. Mm. Vi köper nya. Och sen så på ett ställe. Det kommer lite senare. Det är nog med dogs här. Mm. Säger de här pudlarna.
det här med hundarna igen nu då. Jag kan förstå att det är lättare att använda sig av djur än människor i en sån här historia. Och då funderar jag på, varför blev det pudlar? Därför man kan göra så himla roliga frisyrer på dem. Så. Pudlar är lite löjliga hundar, det tycker jag passar bra. Och så skulle det vara en stor skillnad mot de här andra som jag inte vet vad det är för någonting. En del tycker att det är terriers och en del tycker att det är någon biglar. Jag tror mer att det är någon terrierhundar. Ja, men den som sa det är nog mest en dansgårdshund. Men ja, det spelar inte så stor roll. Det kunde men pudlar har ju också ett litet negativ klang idag, att man gör en pudel. Ja, och det är ju alltid så att jag inte tänker på de där grejerna. Ja. Men det är ju folk som talar om för mig då efteråt. Men det hade inte jag tänkt på. Men det är ju det han, den. De är ju inte könsbenämnda, de här pudlarna. Men den dumma pudeln som den heter då så småningom får ju göra en pudel då. Mm. Får lov att ångra sig. Ja, precis. Och du sa att det här, när de kommer i land, att det upptar den större delen av boken. Och det är ju också, kan man säga, ett trauma. För de blev ju inte riktigt väl emottagna från början. Utan det står ju här bor vi. Och det är ett långt hus och de får inte plats. Men vi kan ta sista bilden. Men det är ju just den där dumma pudeln. De andra två är ju ändå... De är välkomnande. Ja, det är och i och för sig. Ja. Men sen den där, jag tycker kanske den där skylten, här bor vi. Att den, det är dumma pudeln som har satt upp den. Okej. Okay, det är inte nej. Men det slutar i alla fall bra. Och då tänker jag så här, hade den här historien kunnat sluta illa? Inte i min värld. Nej. Utan böcker för små barn, det tänker jag att... De måste vara fyllda av hopp. Man kan inte lämna barn utan hopp. Nej. Och jag känner mig liksom beredd att ljuga till och med för att ge barnen hopp om att allting blir bra till slut. Det behöver inte bli slätstruket i en berättelse ändå. Nej. De här, till exempel min bok slutar här med att det finns den sista meningen, så är det just det finns inget smågodis i det här landet. Nej. Så det finns då en tanke på det gamla landet kvar, att det var ändå bättre kanske där. Absolut ska det vara mycket hopp i böcker för små barn. Det tror jag är viktigt. Ja, väldigt viktigt. Det borde eller så får någon annan göra de böckerna som är utan hopp. Jag tänker inte göra det. Nej, och jag tänker den här sista sidan som inte är med här, men den texten, att den slutar ju bra, men samtidigt så finns det ju också mentalt en fortsättning. Vi vet ju inte vad som hände sen, utan nej, man vet ju bara hit. Jag läser de sista meningarna och så kommer jag till din mening också. Där. Ullis kommer på att de såklart ska bygga en pool. Pool, vad är det, säger pudlarna. Jag visar hur man gör, säger Ullis. Dumma pudeln är bra på att gräva. Poolen blir nog klar imorgon. Men smågodis finns visst inte i det här landet. Tack Pia, vi hade kunnat prata länge till. Ja. Tack ska du ha. Tack så jättemycket. Tack.